Are you alive? Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softis! Tjosan, tjosan! Vad gör du för någonting? Netherbricks. Why though? Vi tänkte att vi kanske behöver ha det. Hopp! Nu låter vi... Burnt crisp. Crisp whip it. Crisp potato chips it. Du! I ditt förra avsnitt så gjorde vi ju den här... sorteringsgrejen här. Ja, ja. Så nu kan vi ta våra saker, till exempel koppel. Ja. Ja, nu hade jag en massa saker i mitt inventory i sig. Då kan man ta våra saker och så kan man göra så här. Sten, diorit, ännu mera sten, sten, ännu mera diorit, sten, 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 kobbelsten. Så kan man göra. Och så kan man slänga i allting här. Och sen sorteras det enkelt. Automatiskt ner, längre ner, gott folk. Så det är ganska nice. Men, det är väldigt nice. Gott folk, ni har ju bett om att vi ska fortsätta med det här sot. Och det är faktiskt det vi ska göra idag. Det står också uppskrivet på skylten där utanför att vi ska fortsätta med sot. Och det finns ju det finns ju massa saker vi kan sätta ner där som inte har satt ner där. Och det ska vi göra idag. Så gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill ha mer avsnitt där vi lägger in fler saker i sot här nere. Vi har förberett lite genom att öppna upp här nere så att vi ska ha gott om plats och bygga ett par tre hålor till. Det lät väldigt inte bra när jag sa hålor. Men ja, ni förstår. Habitat. Mig. Habitat, ja. Låter, där folk kan bo. Ja, inte folk kanske. Det också. Men fä. Det är med. Har vi inte en gubbe här nere? Folk och fä. Nej, det har vi inte. Vi hade en rackare, men han fick vi göra oss av med. Exakt. Då ska vi se om vi har vanligt glas då. Jag har börjat hugga ut här i... Så som de andra är. Mm. Fast vi skulle behöva slabs. Faktiskt. Nej. Till backen. Netherbrick slabs. Ja, för det är det här. Ja, ja, vi har. Vi har det mye. Väldigt mye, ja. Jag ska ta med mig det. 1, 2, 3, 4, 5. Bra där, bra där, bra där. Här så. Har vi två kyrkor som är fulla med kobbel. Vad kan det ha varit ifrån? Läxfarmen kanske. Kanske det, kanske. Kanske det, ja. Kanske det, kanske. Jag ska ta med mig en kyrka här så jag kan... Gör det jag du. Kan dela på grejorna. Jag tänker ju lite så här. Saker som vi ska sätta in idag. Den här ska vara... Så. Varför har jag gjort så här? Jag vet inte varför du har gjort så där. Här är det ju glas. Ja. Sen ska det vara 1, 2, 3, 4. Här ska det vara helt ifyllt. Ja, här ska det vara helt ifyllt. Så. Inte den sista där. Behöver du inte sätta. Vadå då? För den kommer inte synas till hörnet. Ah. Ja. Too late. Och här blir det ju så. Upphugget. Precis, där inne ja. Där inne och här blir det också upphugget. Ja. Bra, då är vi med på noterna. Då är vi med på noterna. Bra. En utav de här små rackarna. Ja. Skulle ju kunna vara ett habitat för en iron golem, kan jag tycka. Det är ju väldigt enkelt att fixa det. Ja, men inte bara enkelt. Det är ju väldigt så... Men det är enkelt. Att det är det. Men det är också väldigt spacigt att ha en iron golem som går omkring där inne och bara är... alltså, för det första gott folk så är det ju lite sorgligt med iron golems från första början. För det känns inte som att de riktigt har... De har bara ett syfte här i livet och det är att se till att ingen är taskiga mot villagers. Ja. Det är typ deras enda syfte. Men de får ingenting tillbaka. Det är därför... Vad fan sysslar jag med nu? Vad gör jag nu? Du är lite snurrig. Jag är lite dum i huvudet. Ja, jag menade. Ja.
Deras enda uppgift i livet är ju att skydda villagers. Och mitt emot dem och då... så sätter vi en snögubbe. Ja, det kan vi göra. men och då blir det ju extra sorgligt när man har en ensam Iron Golem inne i ett rum där det inte finns någon villager att skydda. Så hans enda uppgift där inne är det finns ingen uppgift alls. Nej, han har ingen. Nej, exakt. Så det blir ju supersorgligt att ha en ensam Iron Golem i ett rum. Och det tycker jag är lite roligt. Ja, exakt. Exakt. Så tänkte jag också. Åh, gud. Ska vi se hur långt in det är. Det är 5 antar jag. Ja, det är 5. Är det 5? Det är 5 brett. Jag tror att det är 5 åt alla håll faktiskt. Så 1, 2, 3, 4, 5. Och sen där inne har vi då väggen. Puff. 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 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men det är ju så långt man når. Exakt. Jag tror att vi gjorde det så lätt för oss att vi gjorde det så faktiskt. Ja, men det räcker ju. Gott och väl. Ja, herregud. Och då tänker jag så här att om det ska vara riktigt, riktigt sorgligt. Ja. Så kan vi ha gjort rummet av järn också. Ja. Fattar du? Väggar, tak. Allting i iron blocks och sen har vi en vandrande iron golem där inne. Det är ju bara supersorgligt, gott folk. Det blir som en typ en cell nästan. Ja, men det blir det. Det blir oj. Det blir det. Och det är ju jättesad. Ja. Och det jättesad. Tänker jag. Det tycker jag det passar till en iron golem. Mm. Så det ska vi göra idag. Bland annat. Sen vet vi att det finns lamor uppe i berget. Ja. Ska vi hugga bort det här också? Ja, vi hugger bort det här också för det här är ju taket. Ja. Så. Det finns lamor ovanför oss i berget här, gott folk. Mm. Och mer än en. Ja, mer än en. Och en sån rackare ska vi stoppa in. Sen ska vi också stoppa in den här åsnan som vi har ställt tillsammans med katten här borta. Ja, det, jag vet inte varför. Det var nog för att vi flyttade åsnan för att vi gjorde om på utsidan och så hade vi ville vi ha han så att någonstans att inte han skulle dö typ och så fick han vara här helt enkelt. Ja, det är så kan det vara. Något liknande. Det är muligt. Men vad Mulinuff? Mulinuff. Mulinuff. Ska jag hämta järnblock då? Ja, yes! Och en pumpa tack. Du vill lysa med pumpar där inne. Nej, men han måste ha ett pumpa som huvud. Ja, ah, som huvud. Ge Iron Golemen, vet du. Iron Golemen. Frågan är om hela skiten ska vara Iron så att det blir extra sad, kanske. Jag tror det. It's a sad, sad world. Det måste ju vara en karvad pumpa. Karven? Ja. Karven! Du måste vara en pumpa, karven. Kom och fixa. Jajamän. Så. Oj. Ena väggen klar här. Mm. Men ja, glowstone då. Det här blir ju ett ganska långt zoo till slut. Ja, det var väl det som var tanken. Ja, det var det. Frågan är om man ska ha det... Vad är det här? Uh-huh. Bara långt. Eller om man ska ha det i olika rader typ. Eller... Oj. Här. Ambiansljud. Vad ska jag med den till? Pumpan? Nej, men ska det vara i alla väggarna här? Jaha, okej. Okay. I väggarna. Okej, okay, efter. Ja, var det inte där du skulle göra? Jajebura, det var det faktiskt. Alla andra väggar är ju sten, men... Ja. Har du smoothstone på dig? Smoothstone? Oh ja, att jag har. Ja, jag vill ha en halvstack. Det vill han. Det vill han. Ja. Och i bönnen här då, såklart. Ja. Så vi behöver inte ta kanten här. Vad ska du göra? Vilken ska du göra åt? Ska du göra åt vad heter det? Snögubbe. Snögubbe. Okay. Så. Stå. Ska jag sätta igen taket? Det här kommer bli den sorgligaste cellen av alla på vårat zoo. Nog för att zoo är kan vara bra. Det kan det vara. Men det kan också vara inte så bra. Ja, det är precis. Så
I det här fallet så är det inte så bra. Nej, nej det blir det inte. Nej. Det här är ju inte ett snällt, ingen snäll cell kan man tycka. Nej. Jaha, vi har inte. Jag trodde vi hade sagt glowstone i taket, men det hade vi inte. Det hade vi faktiskt inte. Det var, jag såg också det, det var bara sidorna. Ja, ja, det räcker väl där då. Nu waste jag lite järn här. Det är okej. Det gör du, ja. Ja, vi har så mycket så. Mye. Mye. Hopp, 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 hopp. Sätter du ut... Jajamän! Att du gör... Duttig, ja. Du. Glowstone, tänker du. Duttig, du, ja. Och fram. En trappa har vi här, ja. Då ska vi göra en trappa då. Oh, det här blir så sad. Det här blir så sad. Ja. Där sitter väl den. Nej! Så, ja. Där. Fan vad ni är taskiga mot Iron Golem. ja, det är ju ett spel. Tänk om det här hade varit på riktigt. Ja. Jag skulle vilja se en Iron Golem på riktigt. Ja, jag tänkte säga, de finns ju inte på riktigt. Ja. Nej. Allt finns inte på riktigt, nej. Nej. Då skulle jag behöva ha snö, och det vet jag vart det finns. Uppe vid laman kanske? Uppe på glaset. På glaset. Det ska vi se, det. Har vi tagit du med glas eller? Nope. Vi har inte mycket, men vi har lite. Kan du ta med det där glaset vi har då? Svar ja. Tack så mycket. Nu har ju silk touch på spaden. Nu får jag ju inte snöblock. Nej just det. Nu får du... Snöpluttar. Har du silk men du, touch men du ska inte ha snöblock. Du ska ha snöpluttar. Och så sätter du dem... Men jag måste göra en gubbe. Ah! Jag har det du behöver. För det går väl inte att sätta... Eller räknas det om jag sätter ihop massa sådana här till ett block? Tror jag inte. Jag kan fixa. Ja, gör det. Men jag tänker testa ändå. Ja. Så man får veta hur det funkar. Try it out, man. Yeah. Vart är den, ja. Hur många behöver vi? Ett gäng. 12 stycken typ. Ja, jag vet inte. Typ. Fy fan, vad nära det där var. Att du... Att vadå? Att en creeper sprängdes. Där uppe? Ja. Ja, vad fattar du för? Ja, han kom bakom mig. Ja. Spräng inte sönder något. Nej, det var nära på hela glaset för sådana. Det är ju ingen förlust egentligen. Ja, men... Chilla lite nu. Hej, nu kommer de! Vilka då? Fantomerna, har du piercing på din båge eller? Jag har ingen armborst. Nähä. Det har du inte. Nej. De är väldigt otrevliga här ute. Det funkade inte att göra så. Nej, det misstänkte jag. Nu har jag här med mig. Fast nu fick jag ju snöblock. Ja. Ja, då funkar det. Okej. Okay. Okay. Jag satte ihop alla de här snöslabbarna till blev block och sen silktouchade blocken. Ja. It worked. Vart har vi all vår mat? Matlådan. Ja, vart är den då? Den bröd på. Jajamän. Vad konstigt eftersom vi nästan inte äter någon bröd. Ja, nej, det är inte jag som har satt bröd i framen där. Nej, det är jag. Ja, det är det. Nej, nej. Dog någonting nu? Nej, jag tänkte nästan att de skulle göra det. Jag tänkte efter jag sköt att tänk om det går igenom glaset. Exakt. Det vet jag faktiskt inte, det kanske gör. Det är mycket du gör som du egentligen inte vet. Ja, man måste ju prova, annars får man ju aldrig veta. Ja, just det. Fick jag glas eller? Nej. Nej, men kan du komma ner och sätta ner glas då här då? Jag skulle hämta skyltar. Vänta, hur kommer det här ens gå? Eftersom man sätter järn på järn. Ja. Ja, okej. Okay. Ska jag behöva komma upp och hämta glas hos dig? Jag håller ju på att göra skyltar här, människa. Nu får du chilla. Chillin' vanillin. Så, några skyltar. Kom ner nu då.
Kom ner med dina skyltar. Och så sätter du ut några där på botten. Ja, jag har bara två. Ursäkta? Två skyltar har jag. Ja, men jag tänkte på glaset. Jaha. Det var liksom glaset jag vill åt. Ja, det är glaset jag vill åt. Det är Robin Hood jag vill ha! Jaha. Ska vi se. Jag måste skriva datum. Datum? Hej! Hej på dig, lille vän. Så, där får du en skylt. Va? Vad sa du? Du fick en sylt. En sylt. Snögubbe. Skapad. Ja. Har du? Då kör vi... Iron... Gubbe. Vilken fantasi! Vad är det för datum då? 29 i tionde. 29 i tionde. 2019. Bam! Iron Gubbe. Nej, vet du vad han måste ha? Nu skrev inte du datumet alls likadant som vi gjort på de andra. Nej. Nope. Nope. Är det en ros eller? Ja. Den här snögubben har lite att göra. För det, snön smälter vart efter under vad heter det? Under glowstonen. Har vi lera någonstans? Det tror jag faktiskt inte. Det tror jag faktiskt inte. Det är någonting som vi aldrig har huggit, tror jag. Typ. Varför är det? Varför är det? Varför är det? Jag ska, måste kolla om jag kan hitta det i statistiken här. In the statistics. Jag tror inte att jag har huggit någon lera. Hmm. Det är väl någon blomkruka i så fall. Ja, men precis. Det var det jag skulle ha. Jag tror inte ens vi har en låda för lera. Nej, det var det vi inte hade, ser du. Nej. 52 diamanter har jag bara huggit. Det var inte mycket. Det är väldigt lite till och med. Det är skitlite. God ja, folk. Ja, det är det. Du kan vara en god folk. Det kan jag vara. Så. Boop. Sådär så. Så ska vi vänta på det här. Vad är det du ska vänta på? Tills tre stycken lerbluppar har smält. Hade vi det eller? Bricks. Nej. Nu plockar jag ut min första lera för nu fick jag receptet för brickshits. Ja. Ah. Den är rätt konstig egentligen. Med tanke på att man har spelat här några timmar nu. Ja, det har blivit några stycken. Men lera. Bricks är väl kanske inte där, det första. Där. Fyra lerblock grävt. Det var inte mycket. Det var faktiskt inte så mycket, nej. Det är säkert när vi har letat efter så här, sjunken skatt. Men, vad fan är problemet, spel? Jag vet inte. Nej, det vet faktiskt inte jag heller. Så. Vad händer då? Ja, inte så mycket. Du skulle sätta en vine där inne, för det ser ut som att man har vines på sig. Du, den där åsnan behöver vi flytta. Ja, just det. Och du behöver göra om skylten. Nej. Jo. Nej. Så den ser likadan ut som resten. Vi skrev aldrig någonting om fiskarna. Pup. Fint det blev. Tror du han blir glad nu? Ja. Han ser inte så glad ut. Han står och stirrar in i väggen. Jag tror han är grinig faktiskt. Han står och stirrar in i väggen. Hur har vi gjort så här då? 2019, 10-29. Så har vi gjort på de andra. Ja. 2019, 10, 29. 24 juli satte vi in den första. Iron Gubbe. Gubbe? Okej, du skrev Gubbe till och med. Kolla, han ser inte alls glad ut. Nej. Tror du att han saknar någonting? Typ, tror du att han vill ha något på väggarna eller så? Jag menar, jag har ju ändå gett han en blomma nu. Alltså, jag hade nog... satt en vine där faktiskt. Då kommer det se ut som honom. Så. Går jag gillar inte att jag inte ser. Den...
Jag gillar inte att du har gjort det här taket ett steg högre än alla andra tak. Det har jag väl ändå inte. Jo, det har du. Men det är lika högt som ditt tak. Det, du har 3 block över glowstonen. Alla andra är 2. Ja, men ditt är också 3 över. Men det är ju fan, det är ju 2 här borta. Ja, men jag förstår. Ja, här är det 2. Ja, varför gnäller du på mig? För det är ju lika många på dina. Ditt blockhus. Ditt hus. Nej, vänta. Vi har ju inte gjort taket än. Det är därför det är fel. Vadå? Vi har ju inte byggt taket här inne. Ja, jag har byggt tak här inne. Nej, eller, men i korridoren. Så här ska det vara. Det är därför det såg så tokigt ut. Ja, men det ska ju fortfarande vara ett ner här. Va? Eller vadå? Varför satte vi inte taket innan vi högg bort golvet? Men varför... Det är för mycket glas här. Ja, precis. Allting ska ner ett steg. Huh. Vad tokigt det blev. Ja, men det var för att vi inte gjorde taket. Men innertaket ska ner också ett steg ju. Ja, jag säger ju det. Nej. Ja, Gottfolk, nu kommer jag att wasta massa järn här. Ska du seriöst bygga över järnet? Med mera järn. Jajamän. Säger man. Vad säger man? Ja, vad säger man när man har automatisk järnfarm, Gottfolk? Vad ska man göra med allt järn vi har? Ge mig sten. Det är för... Här har du stenis. Åh, oh, tack. Varsågod. Mm. Ja, roligt. Så, vi sätter den här inne i hörnan. Så där, så att man kan se den utifrån med lite sån. Så. Tänk om nu jag inte hade upptäckt det här. Ja, efteråt. Då hade det faktiskt inte gjort så mycket. Då hade det inte varit jätteroligt att läsa kommentarerna sen. Oh. Nej, det hade det faktiskt inte varit. Du gjorde fel. Ni gjorde fel igen! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det brukar vi göra. Ja, det hände faktiskt. Det hände faktiskt. Ja, tyvärr. Mer ofta än sällan. Vi behöver dark oak trapdoors också. Ja. Till lampor då. Vänta nu, är det... Då ska den gå rätt över där. Alltså. Trappor. Kan du kasta... Vadå, vad ska jag kasta? Nej. Det här är det mest deprimerande sot jag har varit med om i hela mitt liv, kan jag säga. Det är mörkt här nere. Ja, men det är ju det som var meningen. Ja. Det är ju mer ett fängelse än ett zoo. 1, 2, 3, 4. Nu är det bara 4 här ju! 1, 2, 3, 4. Jaha, och i botten, ja. Okej. Okay. Nej. Och sen bygger vi taket först nästa gång. Vänta nu. Innan vi gräver ut. Här är det 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, okej. Okay. Så slipper man göra så här. Ja, det ska bara vara 4 här på glaset tydligen. Okej. Okay. Glaset är 4 och innerstugan är... Eller insidan är mer. Ja. Ja. Står inte. Nej, det är knappt så att jag gör det faktiskt, men det är okej. Okay. Glaset är 4 högt. Mm. Precis. Mm. Och resten är 5. Ja. Ja. Oj. Här. 1, 2, 3, 4, 5. Så. Sätter lite ljus här. Gör du ska det? Ska jag försöka... Försöka fixa sån här liten glowstone i taket. Åsnan då, vart ska vi ha? Han kan vara här bort hos mig här, typ. Mm, ska vi, ja. Jag tycker att han ska vi trycka gräs. In en häst mitt emot? Kan vi göra. Så kan, de, sa, kan de drömma bort, drömma sig till varandra. Ja. Om de tycker om varandra. En tjejhäst och en killeåsna. Eller vänta nu, är det... Kan man se skillnad på dem? Och riktigt kan man göra det. Det vet jag. Jag är ju lärd. I spelet tänkte jag, men det går inte. Jag tänkte på Pokémon och det kan man ju faktiskt göra. Ja, just det. De har en sån liten... En liten detalj. Marker. En liten detalj. Som till exempel Pikachu har ju ett hjärta på svansen. Ja, just det. Eller så är den en vass svans.
Ja. Lite sådana saker. Men i Minecraft så kan man inte se någon skillnad. Här är det bara, här är de både och inget. Ja, ja, precis. Det är exakt så det är, tror jag. Ja. Hallå? Hallå, så. Så, ska vi ta en gräs här då kanske? Om du ska ha en åsna så är det väl kanske... Jajamän, jag ska ha åsna. Vänta, vi har ju en häst. Har vi inte det någonstans? Nej, du har du surrat bort den hästen så det blir ingenting med det, okej. Okay. Jag vet inte, ja. Så, jag behöver lampa i taket. Okej då. Mm? Att hugga random block så här kan vara det tråkigaste. Hugga random block? Så, 1, 2, 3, 4, 5 och här ska väggen vara. Ja. Ska du byta ut den? 1, 2, 3 Vad sa du? Ska du byta ut väggen? Nej, det här är ju den är ju sten. Okej, då ska det här vara vägg. Det här ska vara vägg. Ja. Okej. Ja, för vi har kört sten på alla utom den du gjorde nu. Ja. Det var för att vi körde järn där. Ja, precis. Det var ju dumt, för nu har jag ju huggt bort här som att jag skulle byta ut den. Det ska jag ju inte. Nej, precis. Så. Däremot så ska jag byta ut de här detaljerna. Ja, de är inte så fina. Nej, taket. Taket ska väl dit på. Ja, precis. Gud, hjälp mig. Jag gör så istället. Ja, jag gör det. Det blir jättebra. Kan jag fylla i golvet här åt dig? Gör det du kan jag inte göra. Det? Jag ska ha gräs där. Ja, vet jag. Har du gräs då? Nej. Men jag kan hämta. Ja. Du har ju satt den här lampan fel. Ja. Den ska ju ett steg ut. Den ska ju vara ut i... Ut? Ut. Då ut. Så, nu sitter jag rätt. Snackar de? Snackar du det? Så. Är detta 5 nu då? 1, 2, 3, 4, 5 Ja, det var 5. Det är avancerat att bygga 5x5. Ja, men man... Ja. Jag hade bara 3 glas kvar. Har vi någonting att rycka den här? Vänta, man kan ju... Kan ju rida på den. Jajamän. Vi har ingen glas kvar. Kan du inte gå ut och hämta några glas då? Vi har ingen glas. Ja, men kan du lägga i lite sand då? Ja, det kan jag göra. Så. Tror du inte det blir lite ensamt för han här? Jo, det är det som är meningen. Nej, men jag menar utan någonting... Ska han inte... Någon hårboll? Eller vad säger jag? Någon veteball? Ball? Någon... alltså det är... Ja, någon inte. Veteball? Ball? Ja, det kan du väl ha om du vill. Har vi... En annan fråga då. Har vi mer signs? Nej. Nej. Jo, en. Då fixar jag en sign. Det finns en färdig. Jag sätter 16 stackar sand på smältning. Här har vi en stycke sand. Så. Vi behöver inte 16. Här var det glas. 18 stycken glas. Jag tar dem. Vi har ingen mera glas. Vi har ingen mera glas. Det är bra att ha. Vi hade 18 glas. Mm. I don't care. Obviously not. Jag har lite mer netherbrick här. För det kan vara good to ske. Han skulle kunna få ett litet vattenblock också. Alltså vatten. Ja. Vassa. Lite trevlig och snäll emot han. Ja, så skulle han kunna... Ja, men den har ju inte gjort så mycket. Visst hade vi gräs där nere i sorteringen? Eller var det bara jord? Gräs. Gräs och jord? Ja. Bra, jag kastade i gräs där. Ja, bra. Så. Jag hoppas att det var rätt. It was, yes. Yes, it was. Du, skylt. Nej, du måste sätta en sån här grej här. En trappa. Ja. En trappa. Nej. Så.
Så delningen. Snyggt. Snyggve. Åsnan. Åsnan. Insatt. Utsatt. Utsatt. 2019, 10, 29. Så. Ja. Stackar. Ja. Vad konstigt du har satt ut glaset. Vad? Yeah. Aj! Fan. 15 hjärtan. Tänk om du skulle döda han där. Nej, men det var jag som tog skada. Ja, det var lika bra det. Så. Och så kan han gå över vattnet men ändå drick. Så kan han gå över vattnet men ändå dricka. Ja, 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 det kanske han kan göra. Ja. Så. Vad kan man flera den där blir? Gör så här. Nej, men. Ja, så. Bytte du seriöst ut till din egen fackla? Fy fan. Det ska vara min fackla. Låt mig vara. Oh. Så. Ska jag bo med den utsatta åsnan här? Ja, gör det du. Jag skulle ju kunna. Ja, vad skulle du kunna? Va? En path. En path. Ja. Så. Fram till hålet som inte finns. Inte en utgång. Ja, precis. Fantastiskt. Kolla, nu har vi snögubbe. Och så har vi irongubbe. Han, ja, något mer sorgset i form man letar efter i Minecraft, tror jag faktiskt, än den här snubben som står och stirrar rätt in i väggen. Hoppa lite där. Nej, du. Ja. Han, jag tror han hörde vad jag sa. Ja, han vet nog vem du var som stängde innan. Vad gjorde jag? Vad säger han? Något mer sorgligt får man nog leta efter. Men gott folk, vi ska ju naturligtvis fortsätta med det här sot. Nu har vi satt in en åsnan i en egen. Vi har satt in en snögubbe och en irongubbe. Och här har vi fiskisar och det här har vi inte gjort idag i och för sig. Men ändå. Så vi håller på. Vi utökar långsamt men stabilt. Ja, det är väldigt stabilt där. Här i mitten skulle man kunna faktiskt ha en rälsen om det skulle vara så att. Jaha. Här i mitten skulle man kunna ha en rälsen om man vill ta sig framåt snabbare typ. Ja, så man bara. Man bara hinner inte titta på vad det är för. Och på vänster sida har vi snögubbe, på höger sida har vi irongubbe, på. Så kan vi ha någon som sitter och pratar så också. Det hade varit lite kul. Det hade varit kul. Martin Bum kan få den uppgiften. Gott folk! Glöm inte att lämna en stor fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in i morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra! Hej då! Hej då!